I Björbobacken skulle jag, Kerstin Koivisto, vilja anlägga en skidbacke där man också kan åka snowboard och på sommaren kan cykla. Det tycker jag skulle vara ett lyft. Att kunna få igång den här gamla liften som fanns på 70-talet och kunna få i ordning pistarna här, det skulle vara ett riktigt lyft. Jag vill att vi gör detta, Borås kommun, ihop med IFK och deras undersektion. Den förening som arrenderar den här backen idag. Det skulle vara en